Idag så ska jag bygga en klätterställning till mina klätterväxter i trädgården. För jag har börjat att plantera ut alla mina frösådder som ni kanske har sett innan. Och det var en del klängeväxter och de behöver någonting att klättra på. Och det tänker jag göra av överblivet virke som vi har hemma, impregnerat. Det här är regel. Och de ska jag ta nu, första steget ska jag ta och såga dem i vinkel. Så nu har jag såglat alla reglar i 7 grader. Så nästa steg blir att jag ska ta och göra ordning en platta här. Så jag ska skruva fast alla reglarna i. Och det ska jag använda den här. Och det är som en liten topp som Mikael har svarvat förra året. Som vi inte har kommit på vad vi ska göra. Jag tänkte att vi skulle använda den till som en topp på klätterställningen. Och för att mäta ut mitten på den så har jag räknat ut måtten på den här. Så jag har gjort en fyrkant här och sen har jag dragit strecken här för att ska se vad mitten är. Sen har jag ritat ut så att det blir som ett kryss här. Och det är där i varje kryss här som ska varje regel sitta. Så nästa steg nu är att vi ska ta och skruva uppifrån här. För att inte trädet ska spricka när jag skruvar i här. Så, nu har jag borrat hål så att det kommer in ett hål i varje fyrkant här. Så man lätt kan skruva uppifrån och skruva i skruven. Så nästa vi ska göra nu är att skruva på den på reglarna. Så nu har jag börjat att sätta ihop den. Som du ser blir det så här. Så nu ska jag testa på de två resterande benen. Så nu har jag fått ihop den. Så att det börjar se ut som ett torn. Nu ska vi göra mellanvåningarna. Som ni ser på klätterställningen till vänster där. Så ska vi göra de olika nivåerna där nu. Och det ska vi göra när vi... Och då ska vi använda oss av såna här lite mindre reglar. Och då ska vi såga dem i 45 graders vinkel. Och så får vi se hur många våningar det blir. Jag tror att det blir 5 våningar. Eller 4, vi får se. Nu är nästa steg. Och då är det att jag ska sätta ihop min fyrkant här då. Och det gör jag med hjälp av trälim. Som jag har för uteträlim. Då tänker jag att jag limmar först trälim här. Jag kommer att sätta ihop dem. Så. Och så kommer jag använda min spikpistol. Och spika ihop på varje håll så. Nu har jag gjort färdigt min första fyrkant. Nu ska jag bara göra 4 stycken till och så ska jag placera ut dem på klätterställningen. Jag börjar sätta fast mina våningar. Och nu har jag börjat att mäta ut här vad den ska vara. Och då har jag mätt att det ska vara 40 cm nerifrån där till dit. Och där ska jag sätta fast nedre, ska sitta här. Och så har jag mätt det runt om. Och så ska jag göra så steg ända upp till toppen, 40 cm emellan. Nu börjar jag bli färdig här. Jag ska visa hur jag har satt fast våra nya hyllor. Ni ser har jag gjort ett streck här vid 40. Och så tar jag ner den dit så att den är i jämn höjd där. Tar jag och skruvar fast den så. Det blir samma här på sidan, kolla så att strecket är rakt. Så. Och sen vänder jag på den. Så vi gör likadant från andra hållet. Nästa steg är att sätta dekorationspinnar. Som ser ut som spjut. Och de har jag sågat av lite smalare restmaterial. Och så har jag gjort som en spets upp till och ner till. Och för att kunna mäta ut så att de kommer centrerat på klätterställningen här så har jag mätt ut och satt fast det med tvingar. Och så ska jag skruva fast det nu så sitter det förhoppningsvis bra. Nu är mitt klättertorn färdigt. Jag ångrar mig lite med den här dekorationsbytet. Jag hade ju satt dem på utsidan först men nu satte jag dem på insidan av våningen efter att jag tyckte det såg lite bättre ut.
Så här blev den. För att ha i trädgården så duger den bra tycker jag. Så får ni se sen när den har kommit på sin plats. Den kommer antingen och vara på altanen på baksidan i en blomlåda vi har där. Eller så kommer den vara där i den vita klätterställningen där. För den är väldigt ranglig, vi ska byta ut den. Så vi får se vad det blir. Tack för att ni har tittat på när jag byggt min lilla klätterställning. Och glöm inte att prenumerera på Inspirationsfamiljen. Och ha en fortsatt fin dag. Hejdå.